Aj, aj, aj. Det här var inte bra. Jag har använt näsdukar för det har verkligen behövts. Vi hade barnkalas här hemma och jag lämnade datorn framme. Det kanske var dumt, jag vet inte. När jag kom tillbaka så såg min VirtualBox ut så här. Jag har inga virtuella maskiner kvar. Och tentan är ju i övermorgon så det skulle vara väldigt bra om jag hade haft kvar min virtuella maskin. För jag blev alldeles för ledsen så kom jag på, just det, jag gjorde ju en export av min maskin när den fungerade som allra bäst. Jag går under filemenyn, trycker på import appliance, jag trycker på import appliance. Jag vill importera en virtuell dator som jag som tur är har sparat undan. Vilken fil är min dator? Ja, jag trycker på bläddra och hittar, jajamensan. Här ligger min Deb-server, min riktiga virtuella maskin. Juppi, säger jag och trycker på öppna-knappen. Jag trycker på next och jag får upp massa information av den. Det här var en Debian 11-maskin som är exporterad. Ja, det var ju alldeles nyss. Jag har inte gjort något speciellt sedan dess. Jag får upp massvis med information om den. Det finns ett par nätverkskort och så vidare och så vidare. Det låter jättebra. Jag trycker på import-knappen. Det går förhållandevis snabbt att köpa en ny virtuell dator. Det tar några sekunder och helt plötsligt så är min server tillbaka. Kors i all sin dag, nu blir jag glad igen. Jag trycker på play-knappen på min nyligen importerade server och väntar ett litet ögonblick på att den ska starta upp. Den verkar ju bota ordentligt. Här kommer information om att min hårddisk är ren och här kommer lite meddelanden. Jag loggar in som Krille och använder lösenordet hemligt som jag hade satt. Servern verkar fungera alldeles strålande. ls-al och jajamensan, här är den viktiga mappen test igen som jag faktiskt verkligen ville ha. Så oavsett om du har barnkalas eller inte, att exportera en fungerande maskin för att sedan kunna importera maskinen när olyckan är framme är ovärderligt. Det tog mig ungefär 15 sekunder att importera maskinen och komma tillbaka till det stadiet där jag var. Vilket då hade jämförts med ungefär en hel dag om jag hade behövt att installera operativsystem och göra alla inställningar och grejer som vi behövde. Så att göra export av en fullt fungerande maskin, att göra en import när och om saker skiter sig, är en av de stora, stora fördelarna som vi får med virtuella maskiner. Allting är bara en fil som ni såg, så när jag importerade filen, det var hela datorn som en enda fil. Jag bara importerar filen och vipsar jag tillbaka på banan igen. Så under tiden som du håller på att göra uppgifter, en jättebra idé att när saker och ting funkar precis som de ska, gör en klon eller gör en export av din dator så du har den lagrad någonstans. Inte helt dumt att ha ett USB-minne någonstans där du kan spara kopior av din dator, ett minne som du inte använder till något annat. Eller om du har en extern hårddisk eller liknande, lägg din virtuella dator på den här externa hårddisken för du vill inte förlora massvis med tid och arbete för att någonting hände med datorn som du hade. Det vill jag visa. Hej på Sveriges!